Då välkomnar vi MAG Interactives VD Daniel Hasselberg. Tack. Och om du får 30 sekunder att presentera MAG Interactive, vilka är ni? Vi är ett mobilspelsbolag som startade här i Stockholm för drygt 10 år sedan. Vi gör spel för så kallade casual gamers, så de som inte definierar sig själva som gamers men som spelar spel såklart. I Sverige är vi de mest kända för spel som Quizkampen och Russell. Men vi har nått 250 miljoner nedladdningar genom åren, så det är liksom en bred, en global marknad där vår största marknad är USA och därefter kommer Tyskland och Frankrike. Och om vi börjar med förvärvet av Primetime, vilka är de främsta synergier ni ser? Det som Primetime slog igenom rätt stort här i Sverige för ett par år sedan. Och sedan dess har vi haft ögonen på dem. De är ju i vår nisch kan man säga, med liksom frågesport och ordspel och sånt, familjevänlig underhållning. Det som är spännande med Primetime är ju det här att det nu det händer, inte när du vill. Och det har ju sina fördelar och nackdelar. Fördelen är att du har något relevant att skicka ut till spelarna och säga nu börjar sändningen om 5 minuter. Nackdelen är ju att det är liksom tyst, kanske 23,5 timmar per dygn. Men sen har ju vi Quizkampen där du kan spela dygnet runt och folk har gjort det i 7-8 år. Men det är ju också samma hela tiden. Det är ju en del av tjusningen, som folk, det är därför folk hänger kvar. Men det här tror vi ger oss något nytt och spännande att prata om. Så synergierna här är ju att integrera Primetime in i Quizkampen. Så att vi kan gå live i Quizkampen-spelet vid vissa tidpunkter. Och titta på Primetime idag når ungefär 100 000 dagliga spelare i Norden. Och tittar på Quizkampen så kanske vi får lägga på en nolla för att se hur många aktiva spelare som vi har. Så då kan vi växla upp det, så kan det finnas jättespännande synergieffekter för oss. Och Wordzee klättrade rejält bland rankingsiffrorna här senast. Är det helt nya spelare eller har ni lyckats med konverteringen från era andra spel? Det främst är det nya spelare. Vi jobbar med det vi kallar för user acquisition, alltså performance-baserad marknadsföring. Och det vi har sett här, Wordzee är den klart bästa produkten vi har byggt vad det gäller snittintjäning per spelare. Och det gör det lättare också för oss att kunna då få bra return på marknadsföringspengar. Så det är framförallt där det är drivet av user acquisition. Och sen såklart vi har korsmarknadsföring från våra andra produkter också. Det gör vi med alla spel. Och de som kommer över har ju oftast en fantastisk kvalitet. För det är ju folk som gillar den typen av spel vi gör, känner igen sig hur användargränssnitt ser ut och känns och så. Men bulken av trafiken är förvärvad via marknadsföring. Mm. Och ni har tidigare nämnt förvärv, men att ni kanske skulle behöva en uppvärdering för att kunna betala med era egna aktier. Börjar vi nå dessa nivåer? Nej, vi tycker att vi har en bit kvar där. Men vi har en ganska ordentlig kassa också. Så vi som man såg med Primetime-förvärvet så behöver vi inte bromsas av aktiekursen eller att gå ut och göra nya emissioner. Utan vi kan hitta intressanta förvärv som kan skapa mycket värde för oss även med de pengar vi redan har att tillgå idag. Så jag tror att vi ser en hel del värdeskapande framför oss innan man skulle vilja gå till marknaden och be om pengar. Mm. Om man tittar på eventuella förvärv av bolag ni kanske har sneglat på. Har multiplarna förändrats mycket sedan corona som ändå var positiv för gamingbranschen? Inte som vi har sett. Utan jag tror att det beror nog lite grann på storlek på bolag. Att vissa bolag i både publik och privat miljö har man sett har blivit betydligt högre värderade idag än vad de var för ett halvår sedan. Man ser det här som en framtidsbransch. Om det här skulle hålla i sig eller folk kommer vara mer hemma så klart gaming är ju en jättespännande sektor att investera i. Men lite mindre bolag så handlar det ju mycket om personliga relationer och det handlar om kan vi hitta en miljö där vi kan växa och få göra någonting som vi brinner för eller man kan se att som med Primetime lägger vi till det till just MAG så kan det skapa mycket mer värde än om någon annan skulle köpa den. Och där försöker vi hitta bolag som passar oss bra, där vi är också den bästa köparen för de som säljer. Och då blir det inte så multipelkänsligt. Om man ser till intäkt per spelare eller liknande KPI:er, har det förändrats under pandemin? Har vi sett att spelare är flyktigare än tidigare till exempel? Det vi har sett, speciellt i mars och april var det ju. Då kom det enormt mycket nya spelare som kom in i våra spel. Och där såg vi störst förändring i de spel där vi har haft historiskt mycket spelare. Så om man tittar på Quizkampen i Tyskland eller Russell i Italien och så välder in spelare. Och de har nog en annan beteendeprofil
mot en helt ny spelare som kommer in. För vi tror att det här är gamla spelare som har spelat förut och sen återkommer. Så exakt hur det liksom mappar ut får man se när det har gått ett antal månader och se vilken liksom retention-profil de har. Men vad det gäller inflödet av nya kunder, coronarelaterat, tror jag både vi och de flesta sett att det var någonting som skedde mer i våras. Att världen är lite mer normal nu på det sättet. Mm. Och vad kommer fokus ligga på närmaste tiden för er på MAG? Ja, vi har två huvudfokus egentligen. Det ena är då Wordsy som är en fantastiskt väl fungerande produkt som vi tror att vi ska kunna fortsätta växa under lång tid framöver. Så det handlar mycket om user acquisition och fortsätta optimera och bygga en bättre produkt som kan hålla i 10-15 år som våra andra klassiker vi har i portföljen. Och sen är det Quizkampen då, nya Quizkampen som är en ny generation av det spelet som vi släppte globalt nu i maj i år. Så mycket kommer handla nu om att komma in med nya typer av events i det spelet och höja snittintjäningen per spelare. Och sen integrera primetime då och försöka ta det till Tyskland och se vad som händer. Där tror vi det finns jättemycket spännande grejer för oss som, ja, under nästa år. Tackar vi dig Daniel för din tid och fortsatt lycka till. Tack.